händer. Med blader jag vänder. De spör mig, vad väntar vi på? Vad väntar vi på? Lyse är mycket när lyse är blått. Lyse är blåst när dagen är gått. Mörke är ute, jag tar mig en blund. Tror jag vill drömma om änglar en stund. Stoff till tällingen om reiser og strev om barnet som kom. Hva venter vi på? Norden er mørklagt og mennesker ber. Jeg vender ryggen til englene ler. Det nærmer seg jul, og jeg tror vel jeg kan gi rom til en fredsel og klok liten mann. Har en kalender med blader. Thank you.